Varmt välkomna till det här webbinariet och då ska jag bara berätta lite vad som ska hända. Jag kommer alldeles strax att lämna över till Håkan Fureman som är ordförande i nationella programområdet för endokrina sjukdomar som inleder. Sen kommer vi att få lyssna till Kristina Åkesson som har varit ordförande i den nationella arbetsgruppen som har tagit fram vårdförloppet och Ann-Marie Jarnek som har varit patient och närstående företrädare i arbetsgruppen. De kommer att berätta och presentera innehållet i vårdförloppet. Sen kommer vi få lyssna till två goda exempel om frakturkedja av Anders Olofsson från Region Skåne och Helsingborg. Och även Malin Westling som kommer att prata lite mer om frakturkoordinator. Och även Malin har varit deltagare i den nationella arbetsgruppen och finns i Region Gävleborg heter det, va? Att jag sa rätt. Så välkomna. Vi är drygt 200 deltagare från hela Sverige som deltar. Och ja, nu börjar vi. Varsågod Håkan. Ditt ljud. Så där, nu går det bättre. Håkan Fureman heter jag som sagt och är ordförande för nationella programområdet för endokrina sjukdomar och jobbar till vardags som endokrinolog i Östersund och Region Jämtland här i Dalen. Och det var vi NPO endokrina sjukdomar som nominerade det här ämnet som nu har blivit färdigarbetat. Och jag tänkte börja med några korta bilder om kunskapsstyrning i allmänhet. Ja, kunskapsstyrning det är en sammanhållen struktur för kunskapsstyrning där ingår kunskapsstöd, stöd till utveckling och ledarskap, stöd för uppföljning, öppna jämförelser. Och det här ska vara en sammanhållen struktur. Då. Och tillsammans ska det här bilda ett lärande system. Och det är det som vi är en del av idag, nästa bild. Och det här är ett arbete som sker med alla regioner i samverkan. Och just i den här typen av arbete så har regeringen varit med och stöttat vårdförloppsarbetet. Gått in och stöttat med mycket pengar och för att stimulera utvecklingen av de här vårdförloppen. Vårdförloppen ska ju generellt det ska utmynna i ett kunskapsstöd som verkar för i patientmötet, stärka patientmötet och framförallt strukturen. Och det här ska naturligtvis bottna utgå från aktuella kunskapsstöd som är vetenskapligt baserade. Och vårdförloppen beskriver framförallt vad och när och vilken ordning någonting ska göras och i endast begränsad omfattning hur någonting ska göras. Det kan se olika ut på olika platser. Nästa bild. Och det här är en verksamhetsrapport. Ni kan om ni är intresserade gå in och titta närmare på där man beskriver arbetet, hur vårdförloppsarbetet förlöper generellt. Här på den här bilden ser ni också de resurser som har skjutits till. Det är ju någonting som regeringen, för att stimulera det här har man gått in och stöttat regionerna med 215 miljoner kronor och sjukvårdsregionerna med 60 miljoner kronor. Så att det är en del pengar från staten som har kommit in för att stimulera vårdförloppsarbetet. Nästa bild. Och det här är ju överst till vänster bild ser ni de vårdförlopp som är godkända och är under införande redan under förra år då. Och ni känner igen alla de här områdena och det är fem vårdförlopp som är godkända under året och vårt vårdförlopp nu är ett av dem då. Och det här har som ni ser mitt i bilden här så har det är lite olika hur införandet sker ute i regionerna men att i relativt många områden så har det fattats beslut om att införa det här. Och att man har tillsatt processresurser i många områden också. Identifierat förändringsbehov och förändringsarbetet har inletts. Men naturligtvis har covid-19 påverkat arbetet och sagt att ni är takten i införandet här. Men arbetet är under uppstart och har kommit igång. Ja, nästa bild. Tack så mycket Håkan för den inledningen. Då lämnar jag över ordet till Kristina Åkesson. Varsågod. Tack så mycket. Jag kan börja med att säga att det har varit en förmån att vi fick ett av de allra första vårdförloppen när det gäller osteoporos. För osteoporos är som ni säkert vet om
ofta bortglömt eftersom det trillar mellan stolarna och specialiteterna. Så därför är det extra roligt att vi har fått denna möjlighet och jag är väldigt tacksam till NPO endokrinologi. Nästa. Syftet med de personcentrerade sammanhållna vårdförloppen är ju lika oavsett område. Och det är att öka jämlikheten, effektiviteten och kvaliteten i vården. Det är så att patienterna ska uppleva det som mer välorganiserat och att det är en helhetsorienterad process utan onödig väntetid. Och notera detta med väntetid, för det är något vi har tagit ad notam. För att i slutändan ge patienterna bättre livskvalitet och nöjdhet med vården. Nästa bild, tack. Därmed kan vi säga att vårdförloppen utgår från viktiga patientperspektiv. Och vi har också lyft detta i detta vårdförloppet. Det har varit otroligt viktigt i att göra så bra vårdförlopp som möjligt. Nästa bild, tack. Sammanfattning av vårdförloppets mål eller arbete, det är att personer med osteoporosrelaterade frakturer ska identifieras systematiskt, inte sporadiskt, få en adekvat riskbedömning och utredning avseende osteoporos och få en personanpassade intervention avseende läkemedel, men också information om fallprevention och andra preventiva åtgärder. Nästa bild, tack. Vårdförloppen har rent standardmässigt en ingång och en utgång. Vårt vårdförlopp har ingången patienter som nyligen haft en fraktur som misstänks vara osteoporosrelaterad och att patienten är 50 år eller äldre. Självklart ingår alla höftfrakturpatienter. Utgången ur förloppet, det vill säga om man, det är att man har faktiskt gått igenom hela förloppet. Patienten har genomgått riskvärdering och bedöms ha en låg risk för fraktur till exempel, då ska man inte fortsätta. Man har genomfört hela utredningen, är kanske redan behandlad eller behöver specialistbedömning eller om till slut att patienten väljer att avstå. Så att det finns också med som en aspekt. Nästa, tack. Detta vårdförloppet finns egentligen redan på många ställen i olika former. Eller förstås inte alls. Det vill säga det finns en väldigt stor nationell variation. Vi inledde vårt arbete med att göra en inventering. Och vi ser det just att det finns över hela landet och det varierar väldigt mycket. Men det är nästan alltid beroende av entusiaster och därmed är uthålligheten i sjukvårdssystemet osäker. Vi ser att möjligheterna till bentidsmätning har ökat överallt, men vi ser också att väntetiderna kan vara långa. Kvaliteten varierande och framförallt ser vi också att det är långa, kan vara långa svarstider. Så därför finns inte den jämlikhet över landet som syftet är med vårdförloppet. Nästa bild, tack. Vårdförloppet utgår från kunskapsstöd vi har och den kunskap vi har. Men vi är väldigt glada för 2020 var osteoporosens år. Det vill säga vi fick nya nationella riktlinjer för rörelseorganens sjukdomar. Vi fick också Läkemedelsverkets rekommendationer för osteoporos för att förhindra benskörhetsfrakturer. Vi har också tillgång till olika register, frakturregister och Rikshöft. Och under året har också Svenska osteoporossällskapet utarbetat ett nytt vårdprogram som håller på att publiceras. Men vi har också förstås utgått från internationell litteratur. Det vill säga det finns mycket kunskap. Det gäller bara att se till att den får plats och fungerar och är en integrerad del av vården. Nästa, tack. I vårt arbete har också ingått att göra en nulägesbeskrivning ur ett patientperspektiv. Och ni kommer snart att få höra mer från Ann-Marie. Men det här är en viktig del av det arbetet vi gör och med detta finns det också det som kallas patientresan eller patientperspektivet. Och här har det lyft några av de saker som vi ser gäller våra patienter. Nästa, tack. Man kan säga varför behövs ett vårdförlopp? Ja, generellt sett vet vi att det finns en klar underdiagnostik av osteoporos i samband med fraktur. Underbehandling av osteoporos i samband med fraktur. Vi vet också att det finns stora variationer mellan regionerna. Och framförallt det finns ett väldigt otydligt ansvar för osteoporos inom vården. Den kan ha sin hemvist inom väldigt många olika verksamheter.
Det behöver inte vara dåligt, bara det är samordnat. Nästa, tack. Så vårdförloppet i korthet är indelat i två förlopp. För det visade sig att det blev för otydligt att försöka bygga ihop dem till ett. Även om det finns väldigt stora likheter. Men det vi har jobbat med är ju ett flöde och ett förlopp. Inte detaljer i ett vårdprogram. Så det är inte så det här ska ses. Gemensamt är att alla patienter med en osteoporosrelaterad fraktur ska identifieras, riskbedömas, utredas på ett adekvat sätt, behandlas och sen följas upp. Det är hörnstenen. Nästa, tack. Därför innehåller vårdförloppen ett flödesschema och ett antal åtgärder som är kopplade till detta. Man kan tycka att det är lite svårt att få överblick över det. Man behöver nästan ha åtgärdsblocken parallellt med flödesschemat för att riktigt kunna följa det. Men i grunden är det så att båda förloppen bygger på att man har en frakturkoordinator som gör riskvärdering för ny fraktur. Det kan bygga på frax eller på liknande frakturriskfrågor. Men det behövs ju förstås också ytterligare information för att vi ska bedöma hela patientens hälsotillstånd och kunna ta beslut om fortsatta åtgärder. Och det som skiljer de förloppen åt är egentligen att man identifierar patienter lite olika, så man har olika förutsättningar när en patient vårdas på sjukhus i slutenvård eller är i öppenvård. Exemplen är till exempel en höftfraktur eller en radiusfraktur. Nästa, tack. Vi har lagt tonvikt på några saker. Det första är att identifiering av alla patienter med osteoporosrelaterade frakturer. Och därmed har vi också försökt beskriva vad vi menar med frakturkedja, frakturkoordinator och fallprevention. Jag kan få backa en bild, tack. Frakturkedjan innebär ju att det är ett systematiskt omhändertagande av en dedikerad koordinator och att det ska ske i närtid efter frakturen. När det gäller frakturkoordinatorn så är det så att det är den viktigaste pusselbiten i frakturkedjan. Ibland kallas det osteoporoskoordinator. Det är den personen som identifierar patienterna, gör riskbedömningen och ser till att man kommer vidare i förloppet. Fallprevention har vi också valt att definiera eftersom det är ett så vitt begrepp och här har vi inte uteslutit något. Men vi har heller inte valt att i detalj beskriva alla olika delar som kan ingå. Även de är personberoende och behöver anpassas efter person. Nästa, tack. Sen har vi det som kallas patientkontrakt. Det ingår i alla vårdförlopp. Vi ser det som att det är patientdelaktigheten eller patientöverenskommelsen. Det är att patienten är kontinuerligt informerad och kan ta del i, nu hoppade bilden lite här, kan ta del i, kan ta del i, patienten kan ta del i besluten och påverka besluten. Sen vet vi att våra patienter inte alltid kan vara med och fatta beslut. Men vi får ju då istället förlita oss till anhöriga eller de som vårdar patienterna. Det gäller inte minst de allra äldsta patienterna med fraktur, såsom höftfrakturpatienterna. Nästa bild. För att införa vårdförlopp så vill vi veta att det fungerar. Och vi behöver följa upp att det som görs gör nytta. Och här tittar vi både på utfallsmått och processmått. Vi har olika indikatorer. När det gäller utfallsmåtten så kan vi ju använda samma mått som man använt tidigare i princip. Återfraktur efter 3 år. Och här har vi då delat in det män och kvinnor över och under 75 år. Eller andelen personer med diagnosen osteoporos och som behandlas med läkemedel. Vi har också processmått. Det är andelen av patienter som genomgått en riskvärdering. Det är ju inte slutmålet på det här, men det är en del av på vägen för att förebygga frakturer. Tiden från diagnos till insättande av läkemedelsbehandling i de fall man ska ha det. Där har vi satt ett målvärde på 8 veckor. Det kan tyckas kort, men man måste ha en hög ambition här eftersom det är så kort
Det är så stor risk att få ny fraktur, särskilt för de äldsta, inom bara 2 år. Eller tidigt påbörjade andra preventiva insatser såsom fallprevention, där vi satt ett målvärde på 16 år. Och det här 16 veckor. Och det ligger väldigt helt i linje med internationella målvärden för att ha effektiva vårdförlopp. Nästa, tack. Vi har också gjort en konsekvensbeskrivning. Vinster, fördelar eller risker och svårigheter. Och generellt sett så ser ni här att bara på rutornas storlek att vi tycker att det finns betydligt fler vinster och fördelar genom att vi införa detta. Och med slutlig syfte att det är färre individer som drabbas av nya frakturer. Färre individer som behöver andra sjukvårdsinsatser och kommunala stödinsatser. Och man ser också i de studier som är gjorda av införda vårdförlopp eller frakturkedjor internationellt att man ser en minskad dödlighet. Men det finns många vinster i att kunna driva det på det här sättet. Det finns förstås också risker och svårigheter. Det finns alltid den risken att man har omotiverad vård. Men vi ser också andra risker som kompetensbrist. Vi kan tänka oss biverkningar av läkemedel och så vidare. Och det här behöver man ju alltid ta hänsyn till. Men som vi ser det utifrån hur dagsläget är när det är få patienter som får adekvat behandling och intervention, är den stora vinsten med att ha ett systematiskt och integrerat införande av ett vårdförlopp. Just för att förebygga nya frakturer. Nästa bild, tack. I vårdförloppet ingår också möjligheten att göra en hälsoekonomisk analys. Det finns ganska många sätt att kunna modellera detta på. Det här är ett verktyg som Quantify Research kan stå till hands med. Här finns alla svenska data inlagda och det är det vi har använt i vårdförloppet. Och detta kan var och en, varje region kan kontakta Quantify för att få hjälp att göra det här. Och då mäta hur effektivt det blir beroende på hur intensivt man gör sin frakturkedja. Man kanske inte kan starta fullt ut med en gång, utan det är ju vanligtvis bättre att starta i en skala som man klarar av och sen bygga ut den. Men då kan man mäta det hela tiden och få en uppfattning om det. Nästa. Med detta så finns det ju alla möjligheter att ha en dialog kring hur man ska göra, och det behöver man ha regionalt. Men också lokalt, därför det vi ser idag av de vårdkedjor som finns, de är mycket väl anpassade, de som fungerar väl, i de förutsättningar man har där man är. Men det är också så att vi hoppas ju att det vi har beskrivit i vårdförloppet kan vara en inspiration att göra annorlunda om det inte fungerar tillräckligt väl redan nu. Men det viktigaste är egentligen att det är integrerat i vården och inte enbart bygger på de entusiaster som vi vet finns och som har gjort fantastiskt arbete så här långt, utan att det kommer alla patienter till gang. Nästa bild, tack. Det här är deltagarna i arbetet med vårdförloppet, och som ni vid en snabb blick ser så representerar det många olika professioner och områden och här spridda från hela landet. Det har varit väldigt roligt att arbeta med detta. Nästa bild, tack. Och det här är bara en sammanfattning av det allra viktigaste med detta vårdförlopp. Och det är ju att det inleds vid nyligen genomgången fraktur och avslutas efter riskvärdering och personanpassad åtgärdsplan. Förhoppningen är att fler individer får riskvärdering och anpassade åtgärder. Att fler individer får tillgång till rätt behandlingsåtgärder för att förebygga fraktur. Och att färre förstås drabbas av nya frakturer. Och individens förutsättningar för delaktighet förbättras. Men som jag redan har sagt, det kräver ett systematiskt strukturerat arbetssätt som gör att färre personer missas. Och vårdförloppet beskriver byggstenar och kvalitetsaspekter för en jämlik frakturprevention. Men förutsätter lokal anpassning och kompletterat med de olika vårdprogram som mycket mer i detalj talar om hur utredningar ska göras och vilka behandlingar eller andra interventioner som ska användas. Tack så mycket. Tack så hemskt, Kristina. Mycket för fin dragning av innehållet i vårdförloppet. Därmed vill jag hälsa Ann-Marie Jarnek välkommen in i mötet. Tack. Tack så mycket. Jag har ju fått förmånen att vara patientföreträdare i det här arbetet, och
Jag vill bara säga att det har varit fantastiskt. Jag får tacka för att vi som patientorganisation har fått varit delaktiga. Mm. Och du har ju inte varit ensam i gruppen, utan även Margareta Lindahl har varit patient och närstående företrädare. Så vad tycker du om att osteoporos, sekundär prevention, har blivit ett vårdförlopp? Ja, jag tycker att det är fantastiskt, som jag sa. Och den här satsningen gör ju att vi som patientgrupp känner oss tagna på allvar. Att man lyfter den här patientgruppen överhuvudtaget. Det här är ju en kronisk sjukdom, en tyst sjukdom som har haft låg status. Så vi ser med stor förväntan på att det ska lyfta vården för oss då, som patientgrupp. Och det här är kanske särskilt viktigt på ett sånt här område som inte är en egen specialitet, precis som Kristina sa, utan att det bedrivs inom flera olika specialiteter inom specialistvården och även inom primärvården. Så det är väldigt många parter inblandade. Det blir ju också en klar vinst givetvis att det finns ett centralt styrdokument. Så blir det bättre förutsättningar för att vi ska få en mer jämlik vård över hela landet. Och även med kortare ledtider givetvis. Mm. Hur ser vården ut idag för er som patienter? Att det ser väldigt olika ut. Det är den bild vi får som organisation i alla fall. På sina håll, på några håll, så finns det ju väl fungerande frakturkedjor och frakturkoordinatorer. För det är ju de som fångar upp patienterna och ser till att det fungerar väldigt bra. Sen på andra håll i landet så fungerar det betydligt sämre. Och kan vi få till någonting som ser ungefär likadant ut i hela landet, där vi vet att patienten blir väl omhändertagen och får ett strukturerat omhändertagande, det är då vi kan få en tidig upptäckt som följs av både utredning, behandling, rehab och uppföljning. Mm. Och då tappar vi som sagt heller inte tid mellan de olika momenten. Vilka utmaningar ser du med det här vårdförloppet? Ja, vad jag ser främst är väl att det här kommer på sina håll att kräva en hel del mer resurser. Bland annat beroende på att fler patienter upptäcks i tid. Och det ställer ju krav på regionerna givetvis. Men på vissa ställen kan det ju handla också om att organisera om vården på ett helt annat sätt. Utmaningarna i övrigt, det är bland annat kunskapsfrågan hos personalen. Den är väldigt viktig och jag skulle gissa att om det finns möjlighet att följa ett schema så kommer det också att bidra till ökad kunskap och därmed ökat intresse hos personalen. I övrigt skulle jag vilja säga så här, precis som det fanns med på några av de tidigare bilderna, att en viktig utmaning just nu, det är ju givetvis covid. Att det här inte får komma i skymundan för allt, för den så mycket som det tar av regionerna. Och därför så ser jag det som en väldigt viktig uppgift både för oss som patientorganisation och för SKR att följa upp den här, att det verkligen händer saker ute i regionen. Mm. Ja, en viktig fråga. Har du några medskick till patienter och patientorganisationerna? Ja, det är så fall att vi ska se till att vi får det här med patientkontrakt. Att patienten har rätt till det och att det ska tydligt framgå vem som gör vad. Ett patientkontrakt är ju en typ av vårdplan. Och när patienten kommer till primärvården som oftast sköter behandlingen och uppföljningen sen, så är det stort värde för alla parter att man vet vem som gör vad. Sen är det ju också så att patienterna vill ju känna sig delaktiga i det här. Och många gånger så kan det vara så att när man har fått en ny fraktur så är man väldigt upptagen av allt som händer kring den. Så man kanske inte kan ta till sig alltihopa. Då är det ju väldigt viktigt att patienten kanske har en närstående som kan hjälpa till och ta del av både vårdförloppet och patientkontraktet. Mm. Och sen när patienten kommer hem så händer det ju också väldigt mycket att de kan behöva hjälp med saker i hemmet. Och här är det viktigt att vården hjälper till och talar om vad det finns för möjligheter. Jag tappade min. Men en sak som jag särskilt vill trycka på, det är ju det här när det gäller medicineringen och biverkningar. Det är ju en fråga som vi ofta får upp på våra möten, medlemsmöten,
i osteoporosföreningarna. Där har vården en jättestor betydelse om att informera om biverkningar kontra nyttan med medicinen. Bra. Slutligen, vad vill du skicka med till professionen och oss som jobbar i vården? Ja, när det gäller vården så är det viktigt att de får en helhetsbedömning av oss som patienter. Så samtalet med patienten vill jag trycka särskilt på. Det är väldigt viktigt i början av behandlingen så att hela patientbilden och den problematiken kommer med. Och när sen patienterna kommer ut i primärvården så är det också viktigt att vårdcentralerna har någon som är särskilt osteoporosansvarig som kan lite mer än övrig personal, för alla kan ju inte kunna allt. Tack så hemskt mycket, Ann-Marie. Det var värdefulla synpunkter som du har bidragit med, och som Kristina sa från början, patienternas perspektiv har varit viktiga i det här arbetet. Tack, tack så långt. Då går vi vidare och hälsar Anders Olsson välkommen. Vi ska få ett par goda exempel. Eller exempel i alla fall, och goda vill vi gärna lyfta fram från södra regionen och region Mellansverige genom Anders och Malin. Så Anders, varsågod, du börjar, så tar vi nästa bild. Tack för det, och tack för att jag får vara en del av det här. Jag heter Anders Olofsson, är ortoped i på Skånes sjukhus Nordväst, som det nu heter, i Helsingborg och Ängelholm. Vi kan ta nästa bild. Jag har jobbat med osteoporos på vår klinik i 7 år ungefär, och vi hade ju en verksamhet åt detta hållet redan innan det, men det som hände för 7 år sedan var att då startade vi det som vi blev våran del i en frakturkedja. Och vi rekryterade en sjuksköterska då som skulle vara vår frakturkoordinator, och jag blev medicinskt ansvarig. Så det blev liksom på något sätt vårt inträde i den här kedjan redan då. Och bara som ett exempel, så innan vi startade upp så skrev vi från vårt verksamhetsområde 39 DEXA-remisser året innan vi startade upp. Uppdraget vi fick eller tog på oss var ju ganska enkelt. Vi skulle hitta patienterna som behöver behandling och slussa dem rätt. Och kedjans totala syfte var givetvis att undvika nästa fraktur som en sekundär prevention. Vi kan ta nästa bild. Och det vi gör fortfarande är att vi letar rätt på patienter som är över 50 år, som har ett lågenergitrauma, har en fraktur som finns inte i hand, fot eller skalle, och inga metastasfrakturer, men alla andra frakturer tar vi med. Och vi hittar patienterna ju på avdelningen eller via frakturregistret, som jag tror alla frakturbehandlade kliniker nu är med i, om jag är rätt underrättad, och vi kom med ganska sent i det här registret, bara för ett år sedan, men det har gett oss ett mycket bra hjälpmedel att hitta patienterna. Det finns bra sökmotorer i frakturregistret. Höftfrakturer inkluderar vi nu enligt de här senaste riktlinjerna oavsett ålder. Kan ta nästa bild. Vi delar på det, har alltid delat på det i slutenvård och öppenvård. I slutenvården, patienterna som läggs in till exempel med sin höftfraktur möter vår frakturkoordinator på avdelningen, informerar om osteoporos och att frakturen kan ha med osteoporos att göra. Går igenom riskfaktorer, pratar om tidigare behandling, aktuella läkemedel, leta efter kortison, och vi gör en fraxberäkning. Frakturkoordinaten är nyckeln här, och det är den som journalför och föreslår preventiva åtgärder till patienten och sen slussar patienten vidare med olika remisser. Det kan bli bentäthetsmätning, och det kan vara remiss för direkt behandling till primärvården, till endokrin, eller vad som vi anser vara nödvändigt. Och en del patienter har ju behandling
och några enstaka tycker vi inte gagnas av behandling. Så att det finns olika vägar att ta sig vidare härifrån. Jag kan byta bild. I öppenvård har vi ett annat system. Det är patienterna som kommer till våra akutmottagningar. De hamnar inte i slutenvård, men de registreras i frakturregistret nu när man har fraktur. Ska man göra det? Det är där vi hittar patienterna. Vi skickar då ett frågeformulär som innehåller ett antal frågor baserat mycket på frax. Och utifrån svaren så gör vi en bedömning. Och slussar därifrån patienten vidare och skriver tillbaks till patienten. Det här kommer vi fram till i vår bedömning. Vi följer detta varje år, hur mycket vi har och vilken svarsfrekvens vi har. Vi har legat strax under 80% hela tiden i svarsfrekvens. Vi kan ta nästa bild. För att göra det praktiskt enkelt, det är ganska stora volymer och jag är en ortoped som ska stå bakom detta tillsammans med en ST-läkare numera. Men för att göra det praktiskt så har vi gjort vissa enkla riktlinjer med fraxsiffran och den procentuella risken för 10-årsrisken för ny fraktur. Är man under 50% så har vi en regel att då vidtar vi ingen åtgärd. Mellan 15-30% risk så blir det bentrötthetsmätning. Över 30% eller höft- eller kotfraktur så blir det behandling direkt. Det finns gråzoner här givetvis. Det är inte en svartvit gradering, men någonting för frakturkoordinaterna att luta sig mot. Low compliance, till exempel dementa patienter, njurinsufficienta patienter, skickar vi parenteral behandling. Kalcium, D-vitamin, som ni vet, så har det utgått ur behandlingsarsenalen. Det hade vi till en början för de allra äldsta patienterna. Vi kan gå vidare. Så här ser våra flöden ut från 15 till 2019. Till vänster slutenvårdsflödet. Vi har screenat då, som ni ser, kring ungefär 500 patienter årligen. Det är ju inte alla patienter. Vi har ju 450 höftfrakturer bara i nordvästra Skåne. Så att vi, på något vis så får vi inte riktigt med alla. Och det finns olika förklaringar till det. Trenden är att det är mycket bentäthetsmätning under de här åren. Och en del går för direkt behandling. Och tankarna framöver är väl att bentäthetsmätningar ska minska något och direktbehandlingen öka något. Som det har varit nu har det ju varit ungefär 250 bentäthetsmätningar skickade från slutenvårdsscreeningen och ett hundratal som går till direktbehandling. I öppenvård så är det ju lite färre, vad ska man säga, det är färre patienter som vi har lyckats hitta där hittills. Det har varit tröga system tidigare, fast på bättring nu. Där går det fler procentuellt patienter till bentäthetsmätning än vad det gör i slutenvården. Så här ser flödena ut ungefär. Kan ta nästa bild. Mina erfarenheter då efter 7 års arbete med en frakturkedja är att det bästa sättet är att ha ett eget spår, ett system som får tag i patienterna och slussar dem rätt, som är helt oberoende av den enskilde ortopeden. Som jag sa hade vi 39 bentäthetsmätningsremisser när vi skulle göra det. 2013 och vi var uppe i närmare 400-500 sen året efter när vi hade börjat med kedjan. Frakturkoordinaten är den som är nyckeln i det här och den måste utbildas kontinuerligt för att hålla kompetens och entusiasm uppe. Och det är givetvis inte så att vi är enda aktör här, utan här måste vi alla hjälpas åt från specialistmottagningarna till primärvården. Frakturregistret har underlättat mycket för oss och i vår region så skulle jag se ett behov av att få mer parenterala behandlingsresurser, kan man säga. Det var vad jag tänkte säga härifrån nordvästra Skåne. Tack ska ni ha. Tack så mycket, Anders. Och då bjuder vi in Malin till att berätta lite mer om frakturkedjan i er region, men också framförallt kanske lite mer ingående kring frakturkoordinatorn eller osteoporoskoordinator som du kallas. Välkommen! Tack så mycket! Malin Westling, osteoporoskoordinator och fysioterapeut i region Gävleborg.
Vi startade vår frakturkedja 2014 och screenar ungefär 1100 patienter per år. Vår kedja liknar väldigt mycket det Anders precis har beskrivit. Och jag tänkte gå in på några skillnader, men som ändå kommer att gå under det här vårdförloppet som Kristina har beskrivit. Så man kan ju göra det på lite olika vis. Vi har också ett flöde för öppenvård och ett för slutenvård. Innehållet är ju egentligen detsamma, men beroende på var patienten befinner sig så sker det rent praktiskt lite olika. Vi som koordinatorer är fysioterapeuter i vår region. Vi är tre personer som delar på jobbet. Vi har tre olika sjukhus. Sen har vi osteoporossköterskor som en funktion i vår region. Och det tror jag inte att det är så många andra som hittills har haft. Men det ser vi som en stor framgångsfaktor för vår kedja. Och jag ska beskriva lite mer sen vad de också har för uppgifter. Sen en annan sak som skiljer sig lite grann, det är vi förstod redan från början att det här med att få patienter att svara på brev inte var helt enkelt. Så att vi bestämde oss direkt för att skicka en påminnelse till dem som inte besvarade vårt första utskick. Så att om man inte har svarat på brev efter en månad, då skickar vi ett brev en gång till. Och det har visat sig vara effektivt, så att vår svarsfrekvens är nästan 90%, och det har det varit alla de här åren sedan vi startade. Så det kan vara ett tips. Det tar inte särskilt mycket mer tid. Om man tittar på själva frakturkedjan som Kristina precis har gått igenom, så handlar det om att identifiera, riskvärdera, utreda, åtgärda, behandla och följa upp. Och om vi då tar nästa bild så kommer vi in på min roll som koordinator. Och jag tänker att det är framförallt de här tre första bitarna som jag jobbar med. Och när det gäller att identifiera så jobbar vi också med Svenska frakturregistret, och där har vi en väldigt hög teknisk grad, så det gör ju att identifieringen går väldigt snabbt. Det tar inte alls mycket tid för mig att hitta patienterna, och dessutom så går jag ju på vårdavdelningar och på sjukhuset och hittar de som är inlagda, så att jag kan träffa patienten direkt och få information och ställa frågor och så. Och sen de jag inte kan träffa, och då skickar jag de här breven. Om man går in på riskvärderingen så utgår vi också från Frax. Och det tycker jag är en stor hjälp, och speciellt när man är ny som koordinator. Men sen gäller det att komma ihåg att Frax säger inte allt. Och det kan finnas bitar som inte täcker in i Frax. Och det gäller ju att inte liksom missa det som är specifikt för den patient man har framför sig. Så att utgå från Frax, men att ändå se lite vidare. För att det kan finnas fler saker som är viktiga för den här frakturrisken då. I riskvärderingen så tänker jag också att man kommer in på en del behandlande bitar. Och där är det just det här med information kring benskörhet. Prata med patienten, kanske informera skriftligt också. Och det handlar ju om att motivera, att få patienten att förstå att det här är inte bara en fraktur, utan det kan... Den kan bero av en bakomliggande sjukdom som går att behandla. Och för att motivera till behandling och kanske motivera till livsstilsförändringar som behöver göras för att minska risken för fall eller för att förbättra kosten eller komma igång med träning. Sådana saker. Så att där är en viktig bit att man redan från början pratar om att frakturen kan bero på osteoporos. Och det är också någonting som jag tänker att den doktor som tar emot patienten direkt på akuten kan också säga något kort kring, för att öka följsamheten till behandling sen då. Om vi går vidare i utredande biten så är det ju förstås att ta ställning till DEXA. Och där har vi också på liknande vis som Anders beskrev vissa riktlinjer och som går i det här förloppet. Och där man då tar ställning då till DEXA, och där DEXAn ska bidra till att bestämma sig för vilken behandling patienten ska ha eller att man behöver ha det för uppföljningens skull. Ganska många patienter kan vi behandla utan att göra en DEXA, och det är ju också bra, för då kan vi komma till behandling fortare. Så att man verkligen tar ställning till behövs DEXAn eller inte. Så sen därefter när man kommer in då på de två följande bitarna med åtgärda och behandla och följa upp. Det är där våra osteoporossköterskor kommer in i bilden.
Och då, man kan jämföra dem med en diabetessköterska till exempel. De är avsatta i primärvården för att jobba med osteoporosutredning och uppföljning, behandling. De ger förslag på behandling, ser vad patienten behöver. Sen är det ju förstås läkare som ordinerar behandlingen. Men det har visat sig i vår region i alla fall att läkarna väldigt ofta följer precis det sköterskorna ger förslag på. Och osteoporossköterskorna är också en väldigt tillgång på kunskap kring osteoporos i primärvården. Så som det har blivit nu när vi har jobbat sedan 2014. De har ju också framförallt kontakt med familjeläkare ute i primärvården, men också kontakter med andra specialiteter om det behövs, njurläkare eller reumatologer eller vad patienten har för behov. Och osteoporossköterskans roll är ju också väldigt mycket för att komma till följsamhet. För om vi bara utreder patienter och gör dexer men vi kommer inte till behandling eller vi avslutar behandling på grund av kanske någon biverkan, då har vi liksom inte nått så mycket nytta. Så att jag tror att just den här sköterskebiten hos oss är en väldigt, väldigt bra sak. Så att summa summarum så är det ju faktiskt så att det är koordinator och sköterska som sköter det mesta av jobbet. Men vi har väldigt god hjälp av läkare när vi väl behöver. Och det kan ju också bero på vad man är i sin karriär, om man är ny inom den här branschen eller om man har jobbat längre. Då kan vi ta nästa bild. Lite kort bara kring framgångsfaktorer för det här jobbet. Jag tänker att det är väldigt bra att vi får det här vårdförloppet beskrivet och att det är evidensbaserat. Nu får vi riktlinjer för vad det är vi förväntas och bör göra i vården. Och man kan liksom, stämma av sin kedja eller bygga upp sin kedja utifrån det här. Och sen någonting som också är väldigt viktigt och bra, det är ju att det faktiskt finns fungerande kedjor och att vi kan lära av varann. Och jag tycker att vi i Region Gävleborg har fått jättemycket hjälp igång och det har underlättat otroligt mycket för oss när vi har kommit igång med det här jobbet. Och sen också en framgångsfaktor att man verkligen jobbar tydligt och strukturerat. Det är väldigt många patienter att handha, så att har du inte en tydlig struktur och att du jobbar med journalmallar, mallar för remisser, du kan vinna väldigt mycket tid om du har en god struktur, och det ser jag som en framgångsfaktor. Och sen då, när man jobbar standardiserat, att ändå inte missa det som är specifikt för just den här individen, att det verkligen kommer fram. Tydliga roller för oss som personal. Vad ska jag som koordinator göra? Vad förväntas av läkaren? Vad gör dexatolkaren? Vad gör sköterskan? Att man har tydlighet är också väldigt viktigt. Och också vad som förväntas av patienten. Gå och ta prover, ta sin behandling, gör sin träning och så vidare. Så att vi alla har tydliga roller. Och sen också lite grann som Ann-Marie var inne på. Patientföreträdaren, det här med att patienten rör sig i vården och över specialiteter. Det är väldigt viktigt att vi har säkra övergångar, att vi har enkla sätt att kommunicera med varandra. Då ska vi se, nu blev du tyst Malin. Hör inte jag dig längre. Hör du mig, Malin? Hör ni andra mig? Ja, bra. Jag tror jag tackar dig, Malin, där så långt. Jag tror att du var klar med din sista bild i alla fall, och du fick inte avrunda riktigt, riktigt färdigt. Vill du prova att prata igen? För jag tror att jag har några frågor till dig. Jag får se om du hörs. Nej. Prova att logga ut igen och så kommer du in alldeles strax. Därmed så vill jag så långt tacka alla som har bidragit till att berätta mer om det här arbetet och det som ingår i vårdförloppet. Och jag fick också en kommentar här att särskilt tack till Ann-Marie utifrån patientperspektivet och det du beskrev.
Och det har ju varit viktigt, precis som ni har lyft fram. Jag har fått en fråga här och... Där. En fråga, och den verkar vara till dig, Malin, för nu tror jag du är med. Ja, jag fick någon skäll på ljudet där, så om frågan är ställd har jag inte hört den. Nej, jag ska precis ställa den. Ja, vad bra. Nu har ni möjlighet att skriva in frågor i chatten, och vi hamnade lite efter i tiden för webbinariet. Klockan är 10:50 nu, och men jag tänker det finns utrymme för några frågor, och hinner vi inte ta alla innan vi räknar med att stänga ner här om 5 minuter, så kommer vi att hantera dem i efterhand, så att ni vet det. Så att en fråga till dig, Malin, tror jag är, dig och Anders kanske, träffar koordinator fysiskt alla patienter direkt i anslutning till frakturen? De patienter som är inlagda på vårdavdelningen, de träffar jag. Sen kan det ju vara så att jag har semester, eller att jag blir sjuk, eller att en patient skrivs ut innan jag av någon anledning har möjlighet att träffa patienten. Och då gör jag inte det. Men då kommer jag skicka ett brev till patienten istället. Så att ingen missas av den anledningen. Men jag tycker att det är bra om jag kan träffa dem, för då får jag en liten bättre bild av patienten. Men vi kallar inte in några öppenvårdspatienter, handledsfrakturer och så, för besök. Det skulle ta alldeles för mycket tid, och jag vet inte, det skulle inte vara kostnadseffektivt att jobba på det viset. Tack så mycket. Nästa på samma sätt. Vi kan lägga till det, precis samma. Jättebra, tackar. Nästa fråga får någon av er besvara. Är det Dexa-sköterskan som bedömer bilderna hos er? Dexa-bilderna. I Gävle så har vi, eller Gävleborg, så har vi läkare som bedömer bilderna. Vi har en reumatolog, en endokrinolog och en internmedicinare. Så det är läkare, det är undersköterska som gör mätningen, men läkare bedömer och ger behandlingsförslag. Tackar. Återigen så är det på samma sätt hos oss. Det är läkare som bedömer dem. Mm. Sen berättade du, Malin, om osteoporossjuksköterskor. Och då är frågan, var bedömer man att de här ska finnas i organisationen? På varje hälsocentral? Ska den vara centralt driven i regionens primärvård? Ska den vara knuten till sjukhus? Hur involverar man privata primärvårdsenheter? I vår region då, där vi har de här sköterskorna, så är det en central budget, så att det spelar ingen roll om patienten är listad på en privat eller en regiondriven hälsocentral, som det kallas hos oss. Så de här sköterskorna, de har geografiska områden, så bor patienten inom det geografiska området, och sköter den här sköterskan de patienterna, men på en centralt finansierad budget då. Men rent fysiskt så sitter de på en hälsocentral. Sen när det kommer en fråga här som handlar om vem äger Dexa-maskiner hos er? Ni själva, annan enhet. Hos oss så är den fysiskt på endokrinmottagningen. Och det är endokrinmottagningens personal som handhar Dexan. Läkarna som bedömer, de sitter ute på olika kliniker. Så det är mer en kompetensfråga. Jag tänker, Kristina, ni som har jobbat i arbetsgruppen, det kanske ni har skapat er en bild av, att det ser väldigt olika ut i Sverige. Det stämmer, det ser mycket olika ut, men allt fler placeras nog på bild- och funktionsenheter för att kunna ha den support, den tekniska supporten. Men de som tolkar och ger svar kan mycket väl vara de som är kunniga i osteoporos, och det ger ett klart bättre utlåtande när man har den möjligheten, för att andra läkare har möjlighet att också ge råd angående behandling eller fortsatt handläggning. Och det är oftast ett väldigt värdefullt komplement för att det här ska fungera smidigt.
Kan man se osteoporossjuksköterskans roll som en fast vårdkontakt med samordnande funktion? Hur tänker ni kring det? Ja, det skulle man absolut kunna göra. Och jag tror att våra osteoporossköterskor mycket har den rollen. Patienten tar självkontakt och ställer frågor på så vis. Och det är oftast per telefon. Och jag tänker mig också i framtiden i digitala forum. Så absolut. Mm. Någon annan som vill kommentera det? Då har jag en ytterligare fråga och det är, ni lyfter ju fram koordinatorrollen som är en viktig del i vården. Och hur bedömer ni att det ska finnas på alla sjukhus och hur utbildar man sig i så fall till det? Att jag kan svara lite på det, för att det finns faktiskt väldigt mycket utbildning idag egentligen och mycket av det görs via Svenska Osteoporossällskapet, men det finns även lokala utbildningar. Men resursen är inte så enormt stor som man vid första anblick kan tro. Det viktiga är snarare att man gör det mindre sårbart genom att till exempel två stycken eller tre stycken delar på uppdraget så att det alltid finns någon i tjänst, och dessutom ökar det faktiskt kompetensen att man kan bolla frågor mellan sig. Men där kan ju också både Malin och Anders kommentera. Ja, vi har ju, från början var det ju en hos oss och nu är vi två. Men vi har i den här sjuksköterskebristen som råder, i alla fall i Skåne, så har vi funnit en undersköterska som gör ena halvan av det uppdraget nu. Och det fungerar bra, så att grundkompetensen så har vi sjuksköterska hos oss, men vi har lyckats nu med att driva det med undersköterska. Och det är lätt annars att man sugs in i det allmänna vårdarbetet, särskilt under det året som har varit nu förstås, men även annars. Och två personer är definitivt viktigt. Jag ser att vi har några ytterligare frågor som jag gärna hade släppt igenom, men klockan börjar närma sig klockan 2 och det är dags att börja avrunda. Jag vill ställa ordet till Håkan om du ser att det är någon viktig fråga som du tyckte borde ha lyfts fram som inte har fått plats. Inte omedelbart, så jag tror att vi kan svara vidare på skriftliga svar sen. Ja. Vi har några obesvarade frågor. Kristina kanske? Ville du kommentera någonting? Det lät så. Nej, jag hade inget. Nej. Det var nog jag och Malin som hade en kommentar. Ja. Vi har ju nätverk i Sverige för, det är inte bara för koordinatorer, men för osteoporosintresserade. Och där får man ju mycket näring. Och det är bra för nya också. Välkommen dit. Så då tar vi nästa bild. Och det finns också mer information och stöd att läsa i. Och där kommer också det här webbinariet som nu har spelats in och kommer att textas att läggas ut så småningom här i nära anslutning. Där kan man läsa mer om vårdförloppet, de bilder som har visats idag finns också där. Och ni kan också hitta vårdförloppet där så att ni kan ta hem det till era regioner. Jag tackar så jättemycket för er som har varit föredragare, för ert engagemang och det jobb ni har gjort, och nationella arbetsgruppen för att ni har tagit fram det här nationella vårdförloppet. Och sen alla ni som har varit med och lyssnat. Varmt tack för att ni har deltagit. Och vi kommer att hjälpa till att försöka besvara de frågor som kvarstår. Så därmed så avslutar vi för idag. Tack så mycket.